Hej och välkommen till 5 minuter LMS. Här får du i kort format veta allt om Cornerstone Demand och deras lösningar för lärande och talanghantering. Cornerstone On Demand är en global ledande systemleverantör för plattformar för lärande och talanghantering och karriärrörlighet. Företaget har över 7000 kunder, 100 miljoner användare. Dessa finns i 180 länder och stöds i systemet med 50 språk. Man har på de senaste åren växt genom förvärv och har bland annat köpt upp konkurrenterna Saba, SumTotal, Clustery Digital Skills och nyligen Edcast. Bolaget har varit börsnoterat på Nasdaq fram till 2021, men vid uppköp av företaget av Clearlake Capital privatiserades bolaget. Cornerstone erbjuder tre olika lösningar på den svenska marknaden. Cornerstone CBX som är den före detta Cornerstone On Demand. Vi har Cornerstone SBX som säljs som före detta Saba via Visma Talent Solutions. Och vi har också den tredje som är oberoende till Cornerstones tidigare erbjudande Edcast som erbjuds till även andra kunder som inte har LMS-lösning från Cornerstone. Kunderna utmärks i Sverige av att man är oftast en global större organisation med nordisk bas men har numera vänt sig även på den publika sidan via Cornerstone SBX samt att börja titta nu på att gå neråt i kundkretsen mot medelstora företag i Sverige. Vi har utvärderat processstöd i Cornerstone CBX och dess styrkor skulle jag säga är att processerna som finns i systemet är mycket väl täckande för både talang och lärande. Nyligen har man infört en intern karriärmarknadsmöjlighet i systemet. Det finns en AI-motor som stödjer till att personifiera och utveckla medarbetare, bygga kompetensmatriser och stödja den interna rörligheten och ge rekommendationer till nya utbildningar och möjligheter. Och ett stort erbjudande om innehållsbibliotek och kurerat innehåll som tillsammans med att användarna själva kan enkelt skapa och dela med sig kunskap internt genom att skapa utbildningar eller information med stöd av författarverktyget i systemet gör det här till ett mycket modernt systemstöd för den lärande organisationen. Det vi tycker är viktigt att tänka på är att systemet lämpar sig för organisationer som har kommit en bit på sin mognadsresa gällande att vara en lärande organisation. Där man då ser medarbetarutveckling som strategiskt viktigt och lärande är en del av företagets strategi för att utvecklas och växa på sin marknad. AI som finns tillgänglig i systemet är ju ett område som kommer fortsätta utvecklas och då är det viktigt att tänka på att det behövs en hel del data för att få detta att rekommendationer, personifieringar, förslag på olika skills, förmågor att bli attraktivt. Och det tredje som behöver tänkas på med ett systemstöd som har väldigt många möjligheter, det är att den interna organisationen behöver finnas för plats för att både utveckla och förvalta det här lärande ekosystemet som systemet ger stöd för och till exempel utveckla dess roll i det HR-tech-landskapet som organisationen har. Mer information om Cornerstone och övriga Learning Management Systems finner du i vår marknadsanalys Learning Management Systems in Scandinavia. Rapporten finns att beställa på herbernatan.se eller via länken nedan. Tack för att du har lyssnat.